Vi tänkte bara ägna några minuter och tala om att mat har blivit ett användbart sätt att marknadsföra orter. Mm, precis. Vi har ju en liten lista här också på några fina, verkligen lokala maträtter. Det här, ser du vad det är för någonting? Ja, det tog det vara en skånsk spettekaka. Det finns en annan turist som tänker, jag måste åka till Skåne och få åka äta spettekaka. Och det är alltså sånt här livsmedel som nu har en skyddad beteckning inom EU. Det här är bruna bönor, vet du vilken landsdel man förknippar den med? Jag visste inte det innan, men Öland. Jag trodde Öland liksom mest marknadsförde sig själva med kroppkakorna. Ja, sen har vi Svecia ost och måste tillverkas i Sverige på svensk mjölk för att räknas. Ja. Vet du vad det är? Ja, Upplands kubb. Det är en limpa. Man gör den liksom i en gryta. Förr i tiden tror jag man kokade liksom grytan. Och så naturligtvis det Byrom. Guldet från norr måste fiskas i Haparanda, Kalix, Luleå eller Piteå. Ja. Ja. Härligt. Jag undrar ju förstås var Västerbottenosten tog vägen. Och jag tycker vi ska ställa frågan till Eva Ossiansson som är doktor i marknadsföring. Vart är osten? Hej! God morgon! God morgon! Mm. Ja, Anders saknar Västerbottenosten här som ett fönster till Västerbotten. Vad säger du om det? Antagligen har man väl inte ansökt om att skydda det här. Jag menar, det handlar ju just om att man måste ansöka om att det är unikt för en viss plats och så vidare. Jag menar, ungefär som med champagne som har varit jättenoggrann med att se till att champagne får bara göras i det distriktet. Vad krävs då för att man ska få knyta en rätt till sig? Jag tänker just kanske bruna bönor. Finns det andra som vill göra anspråk på? Ja, man ska väl visa att det är unikt för just den här platsen och att det finns en inarbetning av den här produkten och den här maten kopplad just till den här platsen. Det är väl samma sak med parmesanost och så vidare. Så att det finns ju ett antal olika sådana här livsmedel och matvaror. Det är väl samma sak också med att man skyddar olika recept och så vidare, vad de får lov att innehålla, så att när vi köper dem som konsumenter så ska vi veta vad vi får helt enkelt. Men om man då åker till Skåne och ska äta då en skånsk spettekaka som har fått den här EU-godkännandet, om äggen kommer ifrån låt säga Polen, är det fortfarande en skånsk spettekaka? Ja, det där är ju en klurig fråga. Om det är så att man har stipulerat någon slags innehållsförteckning och vad det måste innehålla och vad äggen ska komma ifrån. Jag är lite osäker på om det finns en sådan gradering av den aspekten. För normalt sett så tänker man sig ju givetvis att är det en skånsk spettekaka så tog det väl äggen också komma någonstans från Skåne. Det låter ju rimligt om man ska kalla det skånskt. Skulle du säga att det är en turistattraktion det här, att en viss ort är förknippad med en viss maträtt? Absolut, visst är det så. För idag så är det ju alla olika intressenter är ju intresserade av att visa på antingen den som odlar maten själv eller livsmedlet själv vill ju naturligtvis se till att kanske kunna marknadsföra sig själv. Och orter idag har insett att ja, men det här är ju någonting som också skapar attraktivitet och att man kanske gör någonting speciellt kring det. Vi har Alingsås till exempel utanför Göteborg som kapitaliserar lite grann på det här med potatis och alströmmer. I Kungsbacka söder om Göteborg, ja, men där finns odlar man pepparrot exempelvis. Va? Och sen har du ju polkagrisarna i Gränna. Men det finns ju alla möjliga olika sådana produkter. Ja, vad härligt. Tack så mycket för att du upplyste oss om detta. Ja, vad säger man? Den småländska ostkakan, kroppkakorna där.